Ibland spelas de mest bizarra händelserna upp. Jag är medlem i en öppen grupp på Facebook som heter Ateist Sverige, som helt plötsligt får det här meddelandet skrivet på sin vägg av en medlem som heter Lisa, stavfel ignorerat. Någon har anslutit mig till detta och jag vill absolut inte vara med. Snälla, ta bort mig! Och för att verkligen vara tydlig påpekar Lisa att hon inte är ateist. Ja, vem vet, Gud kanske kollar sin Facebook och ser att Lisa är medlem i fel grupper. Fredrik påpekar att det bara är att lämna gruppen, vilket sedan reds ut. Jag kan tycka att Lisa var lite väl noga med att tydligt deklarera att hon inte är en av oss. Men det är klart, hur roligt skulle det vara för mig att helt plötsligt vara medlem i en grupp där kristna diskuterar ateistisk filosofi? Okej. Inte så farligt faktiskt. Men visst, ateister är ju ena arslen, det vet man ju. Därför bör alla få välja sin egen livsåskådning. Men hur är det nu med den saken hos de kristna? I Svenska kyrkan blir man medlem genom dopet, så det borde väl vara rimligt att man inte döper spädbarn. Men det går så bra så. För kränkningen kommer tydligen inte förrän man gör dem till medlemmar i en Facebookgrupp för ateister.